När vi började med Lexplore så såg vi det som ett projekt. Vi visste ju inte riktigt vad det skulle leda till. Och det vi hade haft var ju att elever med dyslexi kom till gymnasiet och vi hade inte diagnostiserat och hittat de här eleverna. Och det är en sorg att vi inte hittar alla de eleverna som behöver stöd och hjälp med sin lästräning. Om en elev inte lär sig att läsa så har de ju väldigt svårt att ta till sig kunskap och man hamnar ju långt efter ganska snart. Och då blir det ju det som blir det jobbiga, att läsa istället för att ta till sig kunskapen. Och har du förmågan att läsa så har du så mycket vunnet. Att inte jag sätter poängen, att inte min personliga uppfattning tror jag spelar stor roll. För att man har ju som lärare, framförallt när man tar dem då i årskurs 1 och jobbar med dem, så får man ju en viss bild av sin elev. Och det finns ju vissa elever som jag anser kanske var en sämre läsare än vad faktiskt resultatet ibland visar. Men jag skulle säga att Lexplore är ju väldigt objektivt. Det finns inte utrymme till att blanda in några känsloaspekter i det här sättet att mäta elevernas läsförmåga. I och med att det är ett verktyg baserat på datakommunikation och den här AI-metoden. Utmaningen för mig som rektor är ju att säkerställa en likvärdighet för alla barn. Att alla barn på Torsviks skola får en god grundutbildning så att de lär sig att läsa. Och att jag kan säkerställa att det finns den likvärdigheten. Tidigare så följde vi upp elevers resultat med betyg, nationella prov, de kartläggningarna som man gör från Skolverket med bedömningsstödet på lågstadiet. Problemet med alla de delarna är ju att det blir ett glapp i tid. Läraren som har satt sina betyg, som vi följer upp oftast 6:an och 9:an noggrant, de har ju släppt sina elever. Så när det här kommer tillbaka så är man inne med en ny elevgrupp. Man är inte lika motiverad att lära och ta till, för man har förklaringen i att det berodde på vilka elever man hade framför sig. Nu med Lexplore så blir det ju en snabbare återkoppling. Att det där glappet i tiden är ju utsuddat. Och det tror jag är en stor nytta. Vi tyckte att det var så pass intressant så vi ville testa det. Och då bestämde vi oss för att göra det kommunövergripande på en gång. Inte köra en liten pilot, för vi ville verkligen testa det här i skarpt läge. Under de år som vi har använt oss av Lexplore så kan vi se att våra resultat hos eleverna ökar. Men vi kan framför allt se att fokus på skolorna kring det här med läsning har ökat markant. Och det är ju så, det man lyser på eller talar om, där får man effekt. Det vi ser på alla skolor där vi har jobbat med Lexplore är att svaga läsare, när man blir screenad i Lexplore så får man olika färgkoder på vilken läsnivå man ligger. Då kan man säga att de röda och gula är en liten varningslampa. Och den gruppen elever sjunker på alla skolor för att man fiskar upp de här eleverna och ger dem den undervisningen som de behöver. Och man använder träningsprogrammen som följer med Lexplore. Andra verktyg som jag har använt har väl visat de eleverna som hamnar ganska lågt, har en låg läsförmåga. Och det har oftast varit de eleverna som man jobbar mest intensivt med. Men det som är så speciellt med Lexplore är ju att man hamnar på hela fältet, hela skalan. Med alla läsnivåer, från låg läsnivå till de som behöver stöd, men också de som behöver utmaningar i sin läsning. Och det som gör resultaten så tydliga är ju också att till varje läsnivå så finns det ju ett riktat material att använda för att kunna utveckla sin läsning, få stöd i läsningen, men också att stimuleras att utmana i sin läsning. När vi tittar på nyttan med Lexplore så kan vi ju se en oerhörd nytta för eleverna. Vi kan se det för lärarna, för vårdnadshavarna, rektorerna, verksamhetschefen för grundskola. Om vi kan kartlägga
Om vi kan kartlägga elever som har svårt med läsutveckling i de yngre åldrarna och vi sätter in resurser när de är små, så har vi en enorm möjlighet att hämta hem resurser när de blir äldre. Det vi har sett som en effekt av att vi screenar barn med ögonscanning, att läsningen blir mätbar i att barn tycker att det är roligare att läsa. Man ser att det händer någonting med mitt eget läsande. Jag blir duktigare, jag kan mer. Och när man då tycker att det är roligare att läsa så ser vi att utlåningen på de skolbibliotek där man har fått igång det här på ett bra sätt skjuter i höjden. Ja, jag tror att arbetet med Lexplore har ju skapat en medvetenhet hos oss alla. Jag har ju stenkoll på hela lågstadiet. Så om jag går ut över skolgården så kan jag säga, han är gul, hon är röd, han är blå, hon är grön. Så känner jag, alla är elever, just för att man möts en till en flera gånger per termin kan det ju vara. Vi känner eleverna otroligt bra i deras läsning. Vi ingår i ett samarbete. Jag tilldelar material. De kan själva läsa om materialet i Lexplore resultatportalen som de i sin tur använder. Så att jag tror med hjälp av verktyget så har vi ju kunnat skapa ett samarbete och en dialog om läsning på ett helt annat sätt än vad vi har arbetat med tidigare. Jag är jättenöjd och tycker att det är ett väldigt bra program. Och jag tror att det kommer att vara någonting som kommer att finnas i de allra flesta skolor i Sverige. Jag hade en elev, han låg på gult när jag började ettan och han ligger på hög nivå. På mörkblå, den höga nivån nu, och han låg under medel i ettan och nu ligger han på en väldigt hög nivå. Och det är de eleverna som man känner, wow, det är ju det som är så häftigt att se. Och de eleverna de växer ju enormt av att se den här resan själva, för vi kan ju gå tillbaka och titta på hela vägen. Att det verkligen har förbättrats så att han eller hon, det resultatet det jobbet de har gjort själva, att det har faktiskt resulterat i en bra resultat på Lexplore.